ska ni få hänga med mig ut till min mamma på Dalarö. Vi ska dit och filma en summer challenge för Body and Soul Care Club. Och det här ska bli så himla kul. Jag kommer att filma 7 videos idag. Mycket att komma ihåg. Mycket att packa. Och sen så ska jag vara kvar hos mamma och börja fixa i mitt rum som jag har i hennes hus. Jag ska liksom börja måla om och lite sådana grejer. Så jag tänker att ni får följa med och se hur det blir. Så får ni också följa med till Dalarö där jag är uppvuxen. Min mamma har precis flyttat tillbaka dit. Vi håller på att bygga hus där. Jag älskar Dalarö. Det är min favoritplats. Så att det ska bli superkul att få. Ni får följa med dit. Jag har sysselsatt barnen med jordgubbar och blåbär. Håller på att göra en smoothie. Skulle liksom visa er vad jag gjorde men glömde. Här är mandelmjölk. Sen är det bladspenat. Hampafrön. Och lite vaniljpulver. Och sen så ska jag ha i nu mandelsmör och lite avokado som är kvar från middagen igår. Jag glömde ha i dadlar. Alltså ha i 2 dadlar gör att den blir så mycket godare. Så jag kommer mixa om den så att den blir toppen. Får se om du gillar min smoothie. Jag ska ju ta med mig den här smoothien så jag lägger i en isbit så att den blir extra kall och god när jag sitter i bilen. Right, nu är vi på väg mot bilen. Jag hade tänkt att jag skulle hinna sminka mig, göra mig i ordning så vi bara skulle kunna köra igång när jag kommer ut. Men livet med barn, man hinner inte alltid så jag får göra det där ute. Nu ska vi hämta upp lite grejer på vägen och så kör vi mot Dalarö. Första stoppet Ola Moon för att hämta upp lite teknik och lite matcha. Jag har beställt lite tavlor till mitt rum på Dalarö. Och sen här är mina mickar som tjejerna har lånat. Så jag passar på att hämta dem. Jag måste ju såklart ha matcha ut hos mamma. Och där behöver jag både visp och matcha. Så jag kör vårt matcha starter kit. Som är perfekt för dig som är sugen på att dricka matcha. Den innehåller då både matcha som är superbra kvalitet, supergod. Och även en visp. Med min kod Josefin20 så får du 20% på allt på Ola Moon. Alltså både matcha, om du vill köpa matcha choklad, high vibe chocolate som är så härlig. Den finns just nu bara i butik, för den kommer förbi här. Vi har ju så här face tools, vi har skincare, vi har notebooks, vi har kortlekar. Ja men ni vet ju, vi har rökelser, vi har alla kristaller du kan tänka dig. Min soul planner får också 20% på. Det är bara att gå in på olamun.se, ange koden Josefin20 och hitta dina magiska favoriter. All right, framme vid nästa stopp. Här är Caroline, hallå, min filmare. Nu ska vi hämta ännu mer utrustning. Yes. Och sen drar vi. Ja. Här är då mitt egna kontor, som just nu är lite kaosigt. Men där vi ska hämta lite mer grejer. Köp lite ny keramik ifrån Imse, där jag drejar. Så kul, jag drejat lite nya grejer igår som snart kommer. Och här ska vi hämta det och jag känner att jag behöver ett snack idag. Man ser ju vilken min favorit är. Det är de här, för de är typ slut i alla packningar. Alltså den här är så god. Festerna som de är här i. Ja, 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 bra. Det tror jag att de är. Mycket grejer som ska med. Ja, precis. Ska vi se. Mm. Okej, okay. Då kör vi. Nu är vi ute hos mamma. Så himla mysigt här. Och ska liksom filma, eftersom att det är en summer challenge så vill jag ha lite somrig bakgrund. Hej mamma! Så vi ska filma här ute för att få lite somrig bakgrund. Vi får se vad som funkar, vad tror du? Ja, vi får se, ja, men det kan funka. Det kan funka. We make it work in some way. Kör om lite här då! Gång när vi ser det! Dags för första videon, nu ska vi köra ett så här 25 minuters Pilates, power, sculpt, bla bla bla. Det kommer att vara ett riktigt jobbigt pass. Så vi börjar med det. Så jag tar alltid alla jobbiga pass först. Att de är klara. Och sen går vi vidare. Men det kommer bli ett härligt pass också. För det, men det är kul att utmanas. Det är kul att ta i. Det är kul att liksom stärka kroppen. Och framförallt så mår man ju ännu bättre inifrån och ut när man gör det. Så det ska bli väldigt härligt. Vi har setupen klar. Nu kör vi. Är du redo Karo? Yes. Nice. Vi filmar ju alltså pass till min Body and Soul Care Summer Challenge. Jag har ett medlemskap som heter Body and Soul Care Club. Som är ett online-medlemskap som kostar 99 kronor i månaden. Och då får du tillgång till mina workouts och mina meditationer. Jag släpper 2 nya pass varje vecka. Och när du blir medlem så får du självklart tillgång till liksom bibliotek med över 60 guidade pass. Plus att jag då släpper 2 nya i veckan. Och jag gillar att göra lite challenge då och då. Och nu kommer jag göra en Summer Challenge där jag kör en vecka. Där jag släpper ett nytt pass om dagen. Blandat med typ så här full body workout.
lite så här mer stretchpass, skönt yogapass, meditationer, lite så här nice vibe, så att man under en vecka verkligen får till alltihopa för att kunna må ännu bättre inifrån och ut. Och det är så det vi filmar här ute, för jag kände att det känns extra härligt att filma en summer challenge ute än att filma inne i min studio. Och nu har vi kört 2 pass, vi har 5 pass kvar, så det är bara att köra igång. Bra, nu kör vi. Och när vi kommer ut så lyft upp så högt vi kan. När vi kommer upp här, lyft upp och spänn till rumpan. Effektivt. Korta pass är sjukt effektiva. Jag tror vi alla känner det. Det brinner i rumpan för mig just nu. Så vi drar ena knät, sträcker ut det andra. Byter ben. Kommer in. Kommer ut. Saxar benen. Aktiverar kåren och stretchar ut baksidan av benen. Kommer upp på sidan, drar in under ben, sträcker ut andra benet, gör cirklar med benet. Stora cirklar, lyfter upp benet, sträcker ut. Så vi landar i kroppen, känner in hur kroppen känns efter passet. Och känner tacksamhet över vår kropp. Det är lätt att vi tar vår kropp för givet, fast att den gör så mycket för oss varje dag. Så här är vår stund till att landa i kroppen, känna hur kroppen känns och känna tacksamhet över vår kropp. Ge dig själv en kram, gunga lite från sida till sida. Oh, bra jobbat hörni, så himla härligt. Alla videos är klara, så bra jobbat Karo. Detsamma. Och nu har vi filmat allt för hela sommaren. Yes. Helt galet, ja, vi filmar ju annars typ varannan vecka. Och nu senaste tiden har vi filmat varje vecka. Den här veckan 2 gånger. Men nu blir det liksom paus för mig från att filma. Det kommer vara lite tråkigt, men ändå härligt att få lite sommarlov. Här inne är alltså mitt lilla rum som jag ska göra om. Som ni ser behöver det en liten makeover. Hur går det så? Vårt hus är ju klart först till påsk, så vi kommer ju bo här i sommar. Och har ett sovrum där och sen det här gör jag om till mig och sova. Nu ligger det väldigt mycket grejer för att jag hade alla mina träningsoutfits och allting. Men det jag ska göra här är att spackla här uppe. Måla om den där väggen och den till grönt. Vi har satt upp en liten gullig hylla, eller hänga det här. De här hyllplanen ska jag måla vita, ha lite gulliga korgar. Ja, men det kommer bli så mysigt här. Jag har beställt lite posters in, 2 stycken, en stor och en liten. Som jag ska lägga ihop nu och hoppas att de blir så bra som jag tänkt mig. Så, där är din tavla älsklingen som ska vara ovanför din säng. Vill du se den? Kolla så. 2 fåglar. Kolla vad fina, vill du ha den? Ja, men så tjusigt, kolla så. Det kommer bli så fint. Jag köpte hit matcha på vägen hit som ni såg från Ulla Moon. Och sen har vi vår matcha kopp från Ulla Moon här som jag älskar. Som är perfekt storlek för matcha. En liten måne i och på. Så himla söt. Men sen när jag var och drejade häromdagen då, så har ju inte, eller Evelina på inte gjort så fin matcha kopp som jag var tvungen att köpa. Och ha som liksom min så här, ja men dalare kopp. Alltså så himla fin. Hon har de här som kaffekoppar som heter Cloud Cup. Som jag har hemma i stan som jag tycker är så fin. Men det jag älskade med här var att den var så stor. Man kan göra en stor matcha i den. Känns som väldigt så här lugn och harmonisk. Perfekt att ha här ute när man är på semestern. Nu är det morgon. Jag är sugen på matcha. Så här i finns då matchan. Det här är den matchan jag dricker. Den är god. Den är superbra kvalitet. Den är supergrön i färgen. Det är liksom ett bra sätt att få lite... få reda på om matchan är bra eller inte. Att om den är ljus i färgen, väldigt så här ljus, då är det inte så bra kvalitet. Men ju grönare desto bättre. Och sen så en matchavisp. Nu har jag haft en tesked matcha i. Och då tar jag en skvätt vatten. Och inte kokande vatten, för det kan liksom förstöra hälsofördelarna inne i matchan. Så typ koka vatten, låt det stå en stund. Och sen vispa. Få se mitt jacka. Wow, vad fint. Och sen har jag skummat lite havremjölk. Här står jag och försöker göra en harmonisk matcha bland allt barnkaos. Men, sådär. Gud, så gott. Ska jag äta min lilla frukost i solen. Min favoritfrukost är chiapudding med lite frysta blåbär som är tinat och mandelsmör. Det äter jag typ varje dag. Matchan då, och sen har jag min soul planner som jag tog fram för att jag själv bara ville ha
en enkel bok att fylla i varje morgon och kväll för att få en daglig liksom check-in för mind, body and soul. Så den ska jag fylla i nu och äta och sitta och njuta av solen. Kan jag leka med den? Nu har det gått några dagar sedan sist. Jag provmålade min färg och den blev alldeles för mörk. Som ni ser så är den verkligen mörkgrön. Det är så svårt. Jag tog ju bara liksom, jag valde snabb, lite för snabbt här i färgen. Men nu har jag köpt en som är betydligt ljusare. Så nu ska vi se om jag kan liksom måla över. Eller om jag kommer behöva åka och köpa vit färg emellan. Eller om vi liksom klarar oss på. Nej, men det här går ju bra. Det här blir ju toppen. Gud, så bra. Let that belief begin to set in. Meditating on the joy and the service need. Här är lite mina feel good grejer som jag har tagit hit som jag ska ställa i ordning. Vad sa du, hjärtat? Så självklart har jag lite kristaller. Jag har, när köpte jag i Portugal, en så här Paolo Santo healing mist. Jättegod. Här tänkte jag ska ha en liten gullig växt. Rökelse är ett måste i ett rum för mig. Det här fatet är från Ulla Moon. Så gulligt och perfekt att ha rökelse på. Vi har salvia som är väldigt så här renande energi. Och Paolo Santo som ger lite mer så här good vibes. Luktar så gott. Här i tänker jag att mina oljor ska få bo. Där är en olja. Och sen har jag det här packet med oljor ifrån Volant. Då har vi energy, sweet orange, lemon och grapefrukt. Perfekt att ha i liksom rummet på morgonen för att få lite härlig energi. Och sen har jag den här som jag kommer lägga på kvällen för att ha lite mer sömnig vibe. Och då har jag min diffuser. Det här är också ett måste för mig i sovrummet för att det är en sånt skifte när man använder det här. Så på kvällen har jag lite så här lugnande olja. Jag har också en ifrån Volant som heter Sleep som jag brukar ha i sovrummet på kvällen. Och sen på morgonen gillar jag att sätta igång lite mer så här energy. Så när man liksom kommer in i rummet så är det en så härlig känsla. Så nu ska jag sätta ihop den, ställa i ordning grejerna här så att det blir lite fint. Nu ska jag åka till en jättegullig lada på Gålö. Och köpa någon gullig blomma till rummet. Och vad var det mer jag ville ha? Någon vas. Kolla om de har någon vas som jag ska ha på en hylla i sovrummet. Kolla vad gulligt. Kanske inte riktigt är min stil. Men den här är ganska fin. Här är lilla växten som jag köpte som jag tänker ska få stå här i fönstret. Frågan är bara hur många sekunder den får vara innan barnen drar ner den. Men den får stå där just nu så får jag dra upp det där typ. Och sen så har jag vasen som jag egentligen hade tänkt skulle vara liksom lite mer smal upp till. Så man kunde ställa här med en liten blomma. Men jag vet inte, den får bara vara där tills vidare. Så här har vi en liten härlig hängare jag fått upp med lite bara så här sköna kläder man kan dra på sig. Lilla hylla där. Jag hade ju tänkt att jag ska måla om de här vitt. Men jag har inte gjort det än. Vi får se om jag gör det. Bara lite korgar med här typ mina smycken och grejer. Här lite barngrejer. Här lite oljor. Alltså så mysigt. Okej, vad tror du mamma? Om den ska vara i mitten? Om den ska vara i mitten? Jag vet inte om du måste mäta kanske. Och den typ där? Renar energin, kommer med lite härlig good vibes med Paolo Santo. Det är min favoritrökelse som vi har på Ulla Moon. Älskar den, den luktar så gott och ger massa härlig energi. Perfekt när jag gjort om rummet. Alltså jag är så nöjd med det här rummet, det har blivit så himla mysigt. Jag har precis tagit på mig träningskläderna. Nu ska jag rulla ut mattan här hemma och köra ett body and soul care pass. Och hörni, missa inte min summer challenge som sätter igång
nu på måndag, alltså den 10 juli. Och jag kommer släppa ett nytt pass om dagen i en vecka. Det kommer vara pilatespass, powerpilates jag verkligen får ta i. Det kommer vara skön yoga, det kommer vara meditationer. Det kommer vara allt vi behöver för att må bra inifrån och ut. Är du inte Body & Soul Care Club medlem, bli det. Det kostar 99 kronor i månaden. Väldigt bra pris, du får väldigt mycket för det. Du får tillgång till ett helt bibliotek med massa guidade pass. Och sen släpper jag 2 nya pass varje vecka. Men just den här veckan så släpper jag alltså 7 nya pass. Så att vi kan köra det här tillsammans. Verkligen ta hand om oss själva i sommar. Du kan göra passen var och när du vill. Det är bara rulla ut din yogamatta. Du kan göra det på semestern, du kan göra det hemma. Du kan dra ihop några kompisar, du kan göra det med familjen. Enkelt sätt att få till träningen och meditationen i sommar för att kunna ta hand om oss själva och må vårt bästa, vilket vi ju alla förtjänar. Så klicka på länken här nere i beskrivningen om du vill läsa mer om medlemskapet. Haka på, för på måndag kör vi igång och nu ska jag gå ut och köra ett pass. Och jag vet redan nu att jag kommer må så mycket bättre av det, för att jag älskar att röra kroppen och landa i själen. Det är mitt recept för att må så bra som möjligt. Så kul att ha vloggat, så kul att ni har hängt med. Jag är så nöjd med mitt rum, ni ser allt. Träfärg och allt vad det nu är. Jag är så nöjd. Det här blev sjukt mysigt. Ni får gärna kommentera vilken typ av vloggar ni vill ha. Så ska jag se till att vlogga snart igen. Ha en härlig sommar, hörni. Hejdå!